Kolla! En till målning! Synd att Makini inte är här som kan få den att röra sig och säga vad det betyder. Oroa dig inte! Jag kan lista ut det. Mhm. Aha. Mm. Så. Nej, fattar ingenting. Vill ni att jag hämtar Makini? Mm. Jag är ändå orolig att det är för farligt här nere. Ja, vem vet vad som kan hända? Stora B! Bärsli! Va? Pappana, hör ni? Se upp! Vassa stenar är på väg! Jag menar, ni är på väg mot vassa stenar! Åh nej! Wende Kiboko! Bärsli, se upp! Hör ni, landa på mig! Är alla okej? Okay? Ja, det är lugnt. Tack, Bärsli. Åh, oh, vilken tur att vi hade lejonrikets starkaste med oss. Ja, verkligen, Ono. Okej. Okay. Ono kan flyga, men hur ska vi andra ta oss upp dit? Det kanske vi inte ska. Kolla! Tror du att vi borde gå in dit? Målningen visade att kammaren låg djupt under marken. Kan man lugnt säga. Oj! En till målning! Vad tror ni det betyder? Jag tror det betyder att vi är på rätt väg. Kom igen! Jag hoppas vi är på rätt spår mot den stora hemligheten. Det måste vi vara. Vi hittar fortfarande målningar. Så vart ska vi nu då? Det här fixar jag. Jag har massor med erfarenhet av grottor. Vem vet? Han kanske valde den rätta. Tryck på din skärm för fler videor och häng med till Disney Junior för att se dina favoritserier.